one of the lines. Thanks, Bort. Where's Sergeant Renee? Fin hiss. Också en gammal. Jag ser en kram ser ut som. Här bakom servicepanelen med knappar. Mm. Jag tror det är 20 skojskullar ut sen man säger. 17:e våningen. Kör ner då. Nästa gång. Jag får en annan hissa. Den står och vilar. Ja. Nu hissar jag trött. På två. Hon är Polaris. Jättefint, kolla. Jag gillar den där bilden. Ja, de har fina bilder på Polarisarna. Hälsosingat. Upps, där kändes. Kör upp.